Come on, chop. Jag håller låga ifrån höga. Så kan du stå i main där bara. Mm. Är det någon som har fingermålat på den här kolten eller? Jag snurrar bajsarna. Nej, men alla mina bra kolts har jag bettat idag så att... De är borta. Ser ingen. Jag har hela jävla mid, men jag är rätt över den. Vart håller du alltså? Nej, jag försökte bara kolla om det var någon där. Eller någon höga nu. Nej, jag håller höga. Jag ser ingen än. Flashbang. Nice. Jag släpper oss. Gör det. Jag smokar bort borta för dem nu. Laying down smoke. Grenade. Jag är i ryggen på dem. Nej. Bra, grabbar. Jag tog ditt ace. Det gör inget. Du sköt mig i huvudet så nu är det jämnt. Ja, du kunde ju skjuta tillbaka när den gick ner.